Tjena, hallå dagboken. Nu har vi skjutsat hem gästerna och varit ut med hunden och tagit reda på disken. Ja, det har inte jag gjort, men Lotta har gjort det. Så nu får vi gå och lägga oss. Hur mår jag då? Ja, trött. Ont i ryggen. Känner mig allmänt hängig. Jag har liksom ingen ork i kroppen. Matt på en gång, så fort jag gör någonting så bara... Så känns det. Så det blir nog dåligt med motion nu ett tag framöver. Känns det så. Men vi får se vad de säger. Jag ska ju till lasarettet på tisdag. Då ska jag först till hud. Kolla leverfläckar som har poppat upp som jävla svampar överallt på kroppen. Och sen så ska jag till läkaren. Och sen ska jag till röntgen och kolla lungorna där då. Se om jag har några svampar kvar i lungorna. Men det är väl det som är på agendan. Jag har fått lite mer medicin. Massa andra tabletter nu som man ska ta också. Så jag har varit av med en och fick två nya. Så det är bra. Ja, annars då. Det har varit en trevlig kväll. Vi har suttit och lyssnat på musik och rökt cigarr och ätit god mat, druckit vin har de gjort. Jag drack alkoholfri öl som vanligt. Och så har vi hållit coronaståndet då. Nu har jag sett att så det är lugnt på den fronten. Så vi tackar för en trevlig kväll och så hörs vi väl någon annan dag. Säger vi så. Ha det gött. Sov gott. Hej.